Jag är så stolt att ha Ulrika Rolfsdotter här till kanalen. som har kommit ut med två stycken eh, deckare. Eh, eller romaner kanske man ska säga. Eh... Ja, det där är ju en fråga i sig. Ja, det är, det är ja, fråga i sig. Jag tror vi landade i spänningsroman, ja. men det står kriminalroman på ja, utsidan. Ja, det är intressant. Ja. Välkommen, Tack. Ulrika. Jag ska också säga så här att Kerstin Bergman heter hon det. Mm. Som för, för jag sa att nah, det här är en spionroman som jag ska. Nej, det är däckare som Allt det där är deckare. <laughs> ja, hon är ju däckarexpert. Ja, verkligen. precis. Så att, ja. Hon menar att alla i den där genren ska kallas däckare. Men... Ha. Eh, Eh, suveränt spännande böcker. och Den tredje i den, den här serien kommer ut i år. Mm. Efter sommaren. Augusti Efter sommaren. eller september. Ja. Mm. Och Tittar ni på det här om två år så är hon, har det säkert kommit ut en femte bok. i serien. Det får vi se. Det ska vi prata med Ulrika om. Men eh, Kul att ha det här. Och det var ju så ju här, Du och jag var ju med i ett radioprogram och då pratade du om hur du hade tänkt innan du skrev din första. Du hade en lektör du hade, ja, och du tänkte mm. lite på Unique selling point. och så här. Det där tyckte jag var så otroligt fascinerande. Skulle du kunna berätta lite för den här kanalen? lite om det? Ja, för det? är faktiskt väldigt många, många vill ju veta hur man skriver en bok men det är förvånansvärt många som har frågat efter såna här vad ska man säga, scensamtal om det, alltså hur man bygger sin plattform eller att man ska spela in avsnitt och lägga ut själv eller hålla skriva kurser om de bitarna istället för skrivande. Så det är väl det att var tredje svensk vill bli författare och alla vill veta hur man ska nå igenom bruset. Så nej men det, var ju, det, det var en gång, verkligen. 2006–2007 så satt jag och funderade på Ska jag, skriva, för jag ville skriva däckare, men ska jag skriva om en trött alkoholiserad polis? som alla andra? Eller vad ska vara min grej för att nå igenom? För det hade man ju redan då. Eh, säg att det var... Ja, nu tror jag det är 498 deckare eller något sånt som gavs ut i fjol. Och det kanske var 200, 100 eller 200 för 10–15 år sedan. Eh, redan då visste man ju att man måste ha någonting som inte är som alla andra. Så Då eh, brukar man ju säga gräv där du står. Så där tänkte jag jag är socionom. Det är en sån unik selling point. Det var då i alla fall inga som hade skrivit om socionomer. Och nu efter det så tror jag kanske en, max två. Så det är fortfarande ganska speciellt. Så, eh, dels det, sen var det också vart någonstans i Sverige har vi deckare? Alltså Fjällbacka, och Sandhamn... Och, ja, vart finns de här liksom deckarmiljöerna som, som redan är sönderskrivna? Jag är uppvuxen i Höga kusten Nådalen, så, och Ådalen. Där finns det ju i alla fall historiska kriminalromaner och Kerstin Ekman romanform, men inte så mycket blodiga deckar. Sen finns det en hel del blod där. Det kallas ju Röda Ådalen, fast av en annan anledning. Men det finns en hel del både lösta och olösta mordfall. Så det fanns också, det var en tacksam miljö att bara eh, grotta ner sig eller gräva ner sig och mm. se vad man fick upp för, för lik. Ja, just det. Så miljön var viktig då, och protagonisten, då, att det var en socionom. Eh, det var någonting där. Och sen så även att det fanns olösta brott, då. att du kunde gräva bland det som hade hänt? Eller? Mm. Ja, både cold cases och lösta fall. Men det som är Upprinnelsen till min första, då, Rovhjärta, det är ju ett verkligt mordfall. som Man vet hur det gick till, men jag trodde att, eller tänkte att det kan ju vara så att det är fel person som har erkänt mordet. Så jag, jag spann in loss lite där och gick igång på att det kanske gick till på ett annat sätt- och sen så bara börja skriva utifrån det. Men jag hade också en tredje... Vad ska man kalla det? tredje ben, eller tredje element. Och Det var att jag ville... Eftersom det finns så mycket spökhistorier och, och mytiska eh, saker som man kan koppla till Ådalen så ville jag, precis som Johan teorin till exempel, att det skulle också prägla historien, att det fanns en tematik bakom. Så folktro om eh, och häxprocesserna och de bitarna blev tredje komponenten. Just, just. Som jag också tänkte då att man kan ha med ett nytt sådant element i varje bok. Mm. Och När du hade skaffat dig det, kände, att, kände du då att eh, ja, det, nu kör jag eller fick du hjälp av någon att, som, som trodde på dig då? Att, ja, men det där kan du köra på eller, eller kände du det själv? Liksom att... Att det var nog mest att jag fick ett bra uppslag i det gamla mordfallet, som var från 1820 nånting. Jag kände inga författare. Jag hade inte några vänner som skrev då. Så det var ganska mycket ensamarbete och, och inte så många som... för det är också så, Var tredje svensk, seister vill bli författare. och Det är väldigt få som lyckas. Så de flesta rullade nog liksom ögonen bakåt tänkte lycka till, tjejen. Mm. Hur många förlag skickade du till? I första varvet tror jag att det kanske var 10–12 förlag och fem agenturer. Så, men det tog ju som sagt tio år, så det var en lång väg. Och inte intensivt skrivande. Det, jag höll på av och på, kan man säga. Med så. samma manus? då? Samma så, manus. Ja. Mm. Och det tycker jag är viktigt att veta. Det bör, bör många veta. för att min erfarenhet när jag coachar romaner är att många är lite för snabba De har för bråttom. Och att skriva klart den första, romanen. Den, mm. den första romanen tar ju ofta väldigt mycket tid. För Man ska lära sig känna sin process. Och mm. Hur skriver jag bäst? Var skriver jag bäst? Och hur får jag för att få, igång, för att få igång mitt flow? och sådana där saker alltså. mm. Så att det, det är Mm. Ja, och sen är det ju, när man inte har någon koll på själva liksom processen efter att man får ett manus antaget, var alla varv man ska vältra det med olika förlagsfolk, då är det ju liksom verkligen att sitta och, och... Det är lite high på något vis. Man provar sig fram, man försöker hitta sin röst. Man provar kanske att skriva i presens eller i första person eller i tredje person. Ja. Sådana knep, så där, och olika stil. Så jag tror att den tiden som det tar... Det behöver inte ta tio år, för det var ju verkligen att jag pausade för jag fick barn och ja, det var andra saker i livet. Men om man skriver under två, tre år, sig, mer eller mindre regelbundet och faktiskt låter sig själv prova sig fram innan man liksom vågar visa det för någon. då tror jag att man har igen det sen. Precis som du säger. Mm. Mm. Ja, men intressant att höra det där med eh, den tid det tog och processen fram till första romanen. Nu, när du skrev den, ja, nu har du skrivit den tredje ganska nyligen. precis, och, eh, När du skrivit den andra och tredje, hade du, liksom, var det grejer du behärskade då? Du hade lärt dig, i och med första, eller vilka grejer hade du lärt dig i och med den första som du hade nytta av i andra och tredje? Ja, det minst minns allra tydligast är nog konsten att slakta. Jag hade ett manus som var kanske 450 sidor motsvarande alltså i bokform. Och Jag tror jag skar bort 100 sidor. kanske. Och Just det här att få, i första varvet, då, så här, synpunkter på vad är en styrkor du skriver alldeles för omfattande om vissa saker. Vi har förstått efter så och så många scener med den personen att den sörjer. till exempel. Så att jag var för överambitiös i att jag liksom verkligen ville banka in i läsaren. Så att Jag fick lära mig att eh, vad som var good enough. Och att... Vad är det man säger? Kom sent, gå tidigt in i en scen. Mm. Det var jättevärdefullt. Och också såklart att få saklig kritik från proffs istället för bara en kompis som säger att allt är bra. Mm. Så att det är jättemånga lärdomar, men framför allt det att mm. våga slakta. Och lita på läsaren, mm. låter det lite som också. Mm. Att lita på att mm. läsaren har förstått. Precis, att det, och det här klassiska show, don't tell. Alltså att visa vad de gör så fattar läsaren i alla fall. Du behöver inte skriva att ja, han var jätteledsen. Så, eller jätterädd. Så att, ja, det är väldigt många lärdomar. Men också bara den här sköna känslan av att få bekräftelse på att det är så här en story ska gå till. Så här introducerar man saker. Det här är det tråkiga mittpartiet som måste livas upp. Och sen ett lagom rafflande slut med vändpunkter. Och... Mm. Så allt sånt dramaturgiskt känns ju fantastiskt att ha med sig in i nästa. Mm. Och din process också, din skrivprocess, hur du, var du skriver som bäst, alltså lite var, liksom, hur, hur du ska förbereda dig för att börja skriva en scen och sådana här saker. Är det, var det någon lärdom som du hade med dig till andra till, eller någonting du har utvecklat? Ja, jag skulle säga att jag vet, vad, alltså jag har lärt känna mig själv i när ska jag skriva på dygnet? När ska jag inte? När är jag som bäst och när är jag som sämst? Att jag behöver skriva slutet, någorlunda, ett slut först så att jag vet att det är där, dit vi ska komma. Jag behöver ha karaktärerna. Jag behöver tänka mycket. Vilka är de? Vad har de för liksom, kurva och båge? Jag behöver veta tematik. Jag väver ju in djur, ett djur i varje bok. Eh, ibland har det varit flera, men ett huvuddjur, eh, så att säga. Eh, väder, årstid... Så att jag känner att vad... Jag vill ju... Alltså det, det är en liten författargrej man har. att Jag vill att man ska inte säga vad spännande det var utan man ska säga att jag tänkte på språket eller jag tänkte på miljön. Det var som att jag var där. Och om jag ska kunna gestalta någonting så behöver jag ju vara där och då behöver jag känna att det utspelar sig vid midsommar i bok tre. Till exempel. Vad är typiskt för midsommar? För mig? Och allt, alla fem sinnen och sådär att Man mm. grottar ner sig i, i handlingen, men kanske inte exakta scener direkt. du har några nyckelscener. Och sen får karaktärerna utifrån hur de, vad det är som ska hända. Så vad är de när vi börjar träffa dem? och vad ska, ska de dö eller ska de leva vidare och i så fall hur? Mm. Att, och det kan man ju laborera med i evigheter sen men just i alla fall de, de där stora bitarna det behöver jag för det präglar ju resten. Om jag vet att det ska vara liksom fuktigt och hett, och, alltså en varm sommar så, så ska det genomsyra i alla scener att det är klibbigt eller folk är irriterade kanske för att det är så varmt och svettas. Och, ja. mm, jättebra. Så. jättebra. Och det, det, när du pratar om pe personerna där så... så, så... Nu kommer jag inte ihåg vilket ord jag använde, men Det lät lite på det som att varje person hade sin berättarbåge, sin storyline. Då. Mm. Menar, du Drar nu någon gräns? Eller är det precis alla personer som är med får en egen storyline? Att det börjar här och det här gör de? och så, eller? Ja, till exempel i... Om vi tar trean nu, som jag har färskast i, i huvudet så är det flera berättarröster. Jag har haft tre i Syndabarn. Då var det, en polis som heter Sara, och så huvudpersonen, socionomen Annie och sen en, en, en konfirmand, eller en tjej, som man fick följa i dagboksanteckningar. Men också att man får se andra karaktärer genom deras ögon. Så Alla har inte en egen berättarröst, men deras historia och situation just då skildras ju via hur de andra ser på dem. Så där måste jag ju veta. Är det en pojke som har blivit misshandlad eller mobbad? Eller så, ja, hur, hur ser andra på den personen? Och så att det kan, Om någon är psykiskt sjuk kan den ju se på saker på ett sätt medan verkligheten kanske är på ett annat vis för de som då är normalstörda. Mm. <laughs> eller friska. Mm. Intressant. så att Alla så. har sitt raster, sin verklighetsuppfattning och det ja. präglar deras berättelse, och vad de gör och mm. vad som händer. Och, så. och Sen så skriver ju du nu på en serie eh, och en romanserie, och den tredje kommer i år. Eh, visste du att du skulle skriva en serie redan vid första boken? Jag visste att jag ville, och hoppades ju, men då var man ju så långt ifrån att tro att det skulle gå vägen eh, överhuvudtaget. Så att, men jag försökte ändå tänka att det finns så många mordfall i Ådalen. Eh, jag hade liksom stories i huvudet, som jag visste att får jag chansen att skriva fler så har jag stoff så det räcker till fyra, fem stycken. Och det viktigaste är ju också att få skildra socionomers arbete. För polisarbete det ser vi överallt, det, det vet vi massor om. Senast nu i Tunna blå linjen, som blev så uppskattad. Att det är så verklighetsnära. Och socionomer är förhindrade av sekretess. ofta. Mm. Det står bara att vi kan inte kommentera något när det är något i media. Och där finns det också så många infallsvinklar på socialt arbete som är kopplat många gånger till polisarbetet. Så det var tacksamt och väldigt härligt att få chans att skriva fler där man kunde skildra Eh, olika slags eh, social utsatthet, mm. och inte bara få en, en chans till det. Precis. Där är du lite lik Karin Gerhardsen och flera författare som skriver med det här ett samhälls samhällsperspektiv också. Men mm. jag tänker, när du skriver ut socionom så när du inte skriver från en polis men du är ändå en socionom som ska liksom lösa fallen. Eh, du är, du är ju lite så här begränsad av vad socionomen kan göra i förhållande till polisen. Då. Hur tänkte mm. du där? tänkte Ja, där får man ju se till då att protagonisten Annie är väldigt nyfiken och vetgirig och att hon via sitt jobb kan göra ganska mycket. För Hon ska ju göra sociala utredningar och, och besluta om, om händertaganden och sådana saker. Och som socionom så, man har man ju tystnadsplikt upp till en viss gräns då, men det som kan ge fängelse i två år eller mer, till exempel då, då faller ju tystnadsplikten. Att hon kunde ju använda sig av det i att få förtroendet från klienterna som de hellre då anförtror henne än polisen för att de vet att då kan man råka illa ut. Så där fick jag leka ju med det som brukar hända i verkligheten att man får en annan typ av kontakt och allians med klienterna. Just det. Och ibland kan det vara tvärtom, att de bara kallar en för sosskärring och tror mm. att man är ute för att och skada. Mm, just det. Just det. Så, det är hårfint. Ja, precis. Det är hårfint. Där. Och, för det står någonstans i första boken där att hon tänker att nu ska jag vara taktisk här för att, så att jag får reda på information, så att jag inte liksom stänger dörren till polisen. här. För det det är också det att hon, behöver, hon har ett samarbete med polisen, till en viss gräns. Så, mm. så kanske det är. Mm. Så att. Ja, det tycker jag i alla fall. I, de, jag jobbar med missbrukare, till exempel. Och Ja, psykisk ohälsa, missbruk och kriminalitet. Det är oftast där det, det finns samma människor. Speciellt i mindre städer, som det här då utspelar sig i Kramfors. så är det ju en ja, men alla känner alla-mentalitet. Så det, det kan bli väldigt rörigt. Det kan vara grannen som man har att göra med. Och det är ofta ganska bra att det är grannen, att det är någon i släkten, att det kommer ganska nära huvudpersonen så att det inte ligger där borta. Utan. Så det är ganska bra. Men det är intressant, på Storytel så kan man ju läsa alla kommentarer på, från läsare och de är frikostiga med, och ärliga med vad de tycker. Och det jag tycker var särskilt fascinerande då med just huvudpersonen och att hon ska vara så nyfiken... Och hon är också, på grund av sin historia, ganska skeptisk till mycket men godtrogen i vissa lägen. Och temat i boken handlar om modern häxjakt. Kommentarerna på Storytel går precis i linje med vad jag ville visa på. Att Vi har inte kommit så långt. Det var 1600-talets processer men vi bedriver häxjakt nu med. Och Det kan man se så tydligt, att framförallt kvinnor har åsikter om huvudpersonen. Mm. Att Hon är så naiv och eh, dumdristig. och Hon går långt, liksom för långt och hon är oprofessionell. Och så. Just det. Och jag gissar att man också... Vissa är socionomer som har läst, absolut men att man tycker väldigt mycket om saker som folk inte vet så mycket om. Mm. Så att det, Jag fick lite liksom, prove my point.